OE32 är i grunden en vacker båt. Linjerna är harmoniska, proportionerna väl avvägda och hon har rykte om sig att vara en god sjöbåt. Jag såg hennes linjer och egenskaper även i detta skick och tyckte hon var vacker. Endast en mor kan älska ett fult barn, sägs det. Kanske gäller det även en far. Kompisarna på varvet kallade henne vrak och tyckte hon var ful som stryk. Men jag kämpade på med renoveringen och var övertygad om att jag hade köpt en skönhet. Men så en dag hade ankungen förvandlats till en vacker svan. Renoveringen tog mycket resurser i anspråk. Det blev en tuff period för mig och min fru och allt omkring oss blev påverkat. Båtklubbskompisarna blev viktiga under byggåren och bidrog med synpunkter och fungerade som bollplank. Jag har under hela livet ägt båtar, men aldrig någon jag varit helt nöjd med. Jag började drömma om att vi själva skulle bygga en båt, i alla fall utgå från en med vackra linjer och göra så gott vi kunde. OE32 hade vad vi sökte. I min dröm fanns en bild där vi seglade båten i svag bris över havet. Idag är det verklighet. Utrustar man OE32 med moderna segel och tänker kreativt när det gäller riggen, seglar OE32 bra under de flesta förhållanden. Med ett modernt kordsegel går de fint även i lätt vind. Också med kutterfock och Genoa på lång spirbom går det att hålla milslukande fart under lång tid. Likt skotar i frisk vind kränger hon en del, men farten är inget fel. Hon är välbalanserad och kan seglas med löst roder ner till halvvind. Detta om de yttre attributen. Det fanns ingen inredning av värde när vi började renoveringen och därför fanns det inget att vara rädd om och bevara. Alltså, ut med allting, tänk nytt och modernt. Att byta motor, lägga teakdäck, lacka fribord är relativt enkelt. Att få till en inredning som uppfyller våra krav var svårt och tog tid. Verktygen får nu vila och för att göra en lång historia kort, så här blev resultatet. Genom att bygga en modern inredning ville vi förvandla båten till en modern klassiker. Hon skulle kännas modern med ett klassiskt yttre och kunna attrahera dagens båtintresserade människor. Hemma i båtklubben var detta projekt under en tid ett diskussionsämne. Även det har sitt värde.
vi lyckas i vårt uppsåt att förvandla båten till något intressant ska vara osagt. Men hon väcker i alla fall en del nyfikenhet i hamnarna vi besökt.